Jag ska försöka och ge en liten överblick av vad som händer nu, varför det händer och lite vad vi tror framöver i dessa mycket speciella stunder som vi genomlever just nu som vi sitter här och pratar. Och försöka få armarna kring de här lite stora sakerna som plågar oss mestadels dessa dagar. Vi har ju dagligdags nu rekord i egentligen i dåliga nyheter i ränteökningar, inflationshöjningar, ett anfallskrig mot Ukraina som påverkar oss i alla fall i den här delen av Europa. Sjunkande bostadspriser, börskrasch eller börsnedgångar i alla fall. En begynnande recession och naturligtvis stigande el- och energipriser. Allt det här påverkar ju marknader, ekonomier men också fastigheter. Och faktum är fastigheter är ju i stormens öga just nu och det handlar ju primärt då om ökande räntor och inflation men också potentiell recession. Och jag tänkte gå igenom de här storheterna lite grann och peka på vad som har hänt men också vad jag tror kommer hända framöver. För det har som stor påverkan på det jag håller på med och även då investeringarna som vi gör. Med detta sagt så är ju en hel del av de här dåliga nyheterna vi matas med dagligdags i priset. Vi har till exempel ett gäng räntehöjningar både i USA och Europa i priset nu. Vi har en recession i priset. Vi har problem i Tyskland. Vi har ökande problem geopolitiskt. Så det är väldigt, väldigt mycket i priset just nu som vi ser och jag kommer återkomma till det och hur vi kan se det. Naturligtvis vet vi inte hur morgondagen ser ut. Det kan ju komma ännu fler dåliga nyheter men det kan också komma positiva nyheter. Det får man aldrig glömma i sådana här mörka stunder som vi har. Och naturligtvis som aktiv investerare så hittar vi ju möjligheter i de här marknaderna men ibland blir det så att säga short term pain for long term gain så att säga. Och det är så vi tänker när vi investerar och vi hoppas naturligtvis att våra investerare ska tänka lite på samma sätt. Det här är ju en långsiktig investering eftersom vi är på marknaden. Vi anbefaller ju 5 år som jag alltid säger i mina presentationer. Och jag tror att tiderna som dessa demonstrerar varför det här är viktigt med långsiktighet. Men om vi börjar med att titta var vi befinner oss nu då i marknaden. Och den här bilden känner ni igen som följer mig och mina webbinarier. Och det är rätt intressant att se skillnaden här och jag tycker ändå den här bilden påvisar vikten av diversifiering. De här talen är från i fredags och från vänster till höger så börjar vi med Asien och Oceanien, fastighetsmarknaderna där. Det här är stora klumpar som vi har klumpat ihop. Det är naturligtvis skiljer det också marknad för marknad men det indikerar i alla fall hur den stora bilden ser ut. Sen har vi det generella indexet, det vill säga alla andra sektorer som är ner ungefär 8% i norska kronor. Vi har amerikanska fastighetsaktier som är ner ungefär 11% per i fredags. Och det ska sägas, de här talen är ju något gamla nu med tanke på att vi har sett, vi är inne på tredje dagen den här veckan med ras och ganska röda siffror. Intressant nog, så för er som kommer ihåg, så var ju förra året det bästa någonsin för amerikanska fastighetsaktier. Ursäkta. En bra bit över 30% i norska termer. Och det indikerar ju också att redan där och då var ju värderingarna ganska höga och de har ju kommit sig ner. Men relativt sett många andra marknader, till exempel då Europa som är den gröna stapeln, så är ju värderingarna mångt mycket högre. Europa per idag är ju ner ungefär 40% i aggregerade termer. Och sen sorgebarnet längst till höger och det tror jag tyvärr många av oss som lyssnar här har fått känna efter under detta året är Skandinavien, primärt svenska fastighetsaktier. Även svenska fastighetsaktier hade ju ett väldigt fint 2021 och har ju då tappat ganska mycket. Jag tror svenska fastighetssektorn var upp ungefär 33% förra året i norska termer. Återigen vikten av diversifiering. Den sträckade stapeln är Skagen M2. Vi är ner något mer per dag då eftersom vi har haft 3 dagar med nedgång. Men det är alla andra staplarna också ska sägas. Okej, hur ligger vi till jämfört med tidigare kriser? Närliggande kriser ska sägas då. Om vi tittar på den svarta stapeln så är det covid.
På det vänstra diagrammet så har vi USA och på det högra så har vi Storbritannien eller UK. Den röda stapeln eller diagrammet där är nuvarande kris, för det kan vi väl ändå kalla det. Och den mörkgråa med lite taggtråd eller stängsel är då Grand Financial Crisis, alltså finanskrisen. När de här siffrorna gjordes, det per i fredags, så såg bilden ut sådär. Men nu har ju de här röda kommit sig ner då ytterligare. Så vi börjar närma oss finanskrisens nivåer. Framförallt i Europa men också i Storbritannien då. Och man kan diskutera hur långt ner den här ska gå, och det är väl ingen av oss som vet eller har facit på det. Men jag tycker ändå att dessa tider, om man är långsiktig investerare, så börjar nivåerna bli ganska intressanta. Om man har lite längre horisont. Vi tänker så när vi investerar, och vi har gjort investeringar till exempel i Storbritannien ganska nyligen, som jag kommer återkomma till, för vi tycker att värderingsnivåerna börjar se riktigt intressanta ut. Och vi tror också att marknaden i vanlig ordning skjuter över lite, för man börjar diskontera in väldigt, väldigt mycket i priserna just nu. Och det här ska sägas då är pris i relation till substans eller net asset value. Om man tittar då på vad priserna egentligen säger, så är det återigen väldigt grovhuggna geografiska sektorfördelningen här, till exempel australiensiska fastigheter, vi har Hongkong fastigheter, japanska, Singapore, Storbritannien, USA och Europa ex Storbritannien. Den här är intressant, för den säger till exempel då att engelska fastigheter aggregerat ska tappa 30% av tillgångsvärdet. Idag så skulle jag vilja säga att den är nere nästan på 40%. Men de här siffrorna maskar också, eller maskerar, en hel del intressanta bimarknader som Tyskland, som vi vet är ett ganska stort problem. Där handlas ju sektorn generellt på ungefär 60%, 60-70% faktiskt mot i rabatt till substansen. Och det indikerar ju väldigt, väldigt stora värdetapp. Till exempel tyska hyresbostäder som vi har ägt länge och fortfarande äger, indikerar prissättningen idag är ett värdetapp på ungefär 40%, vilket vi tycker är väldigt väl tilltaget. Inte ens på 70-talet, när man hade en stor energikris, man hade extremt höga räntor och extremt hög inflation, tappade tyska bostäder mer än ackumulerat 10% under hela den perioden. Och då såg fundamenta i bostadsmarknaden helt annorlunda ut än vad de gör idag. Vi har fortfarande ett extremt underskott av bostäder i Tyskland, och efterfrågan bara ökar. Vi har ganska säkra hyreskontrakt, alltså kassaflödet, månatliga hyror, för att staten går in med subsidier både på hyran och energipriserna. Och de bolagen vi äger där till exempel är ju då låginkomsttagare, gränsen till medelinkomsttagare som har, och de betalar oerhört låga hyror. Så risken i den hyresströmmen ser jag som ganska obefintlig faktiskt, som det ser ut idag och med den efterfrågan som finns. Dessutom har man ju faktorer som återanskaffningsvärde, eller det man på engelska kallar till replacement cost. Det kostar oerhört mycket mer att bygga då än de befintliga fastigheterna som står på backen. Och den skillnaden är ungefär dubbelt så hög. Så om du bygger något så betalar du dubbelt så mycket för det som redan finns. Så det finns ett dolt värde där. Sen finns det väldigt mycket utrymme för det att komma sig ner också för den delen. Men man ska också komma ihåg att inflation, som vi strax ska prata om, gör att saker och ting blir dyrare, vilket också gör det befintliga också värderas upp på grund av ökade kostnader. Så det är en intressant aspekt att ha med sig när man tittar på det här som vi ser idag i marknaden. Den här bilden känner ni igen. Det är en aggregerad aggregerad värdering över världsmarknaden, globala fastigheter. Så det är väldigt grovt hugget, och det här är också i relation till substansvärdet. Den här har dessutom hunnit komma ner också sedan den här gjordes den 23 september till runt 30% skulle jag nog vilja gissa idag. Och vi börjar närma oss den absoluta botten på covid-krisen. Sen vet vi att vändningen kom extremt snabbt där.
Men vi har också börjat också närma oss in på finanskrisen som man ska då komma ihåg var en finansiell kris som drabbade banker, som drabbade egentligen samhället som stort med subprime-krisen i USA. Idag har fastighetsbolagen fortsatt god tillgång till kapital. De är betydligt mer välkapitaliserade och de har bundit sina lån på betydligt längre sikt. Det är en stor skillnad mot hur det såg ut då 2008-2009. Med det sagt så kommer det säkert komma bolag som hamnar i finansiella problem. Och det är ju de bolagen vi under lång tid har försökt undvika i och med att vi har sån fokus på vår balansräkning. Och det vet ni om som har lyssnat på mig flera gånger att vi pratar ofta om balansräkningen och kvaliteten på kassaflöden då som ska kunna absorbera högre räntekostnader. Okej. En av de här stora faktorerna som vi talade om initialt är ju inflationen. Och inflationen slår ju på lite olika sätt. Naturligtvis inflation slår mot allt och alla på olika sätt. Men det fina med fastighet är att man har den här inbyggda komponenten med att man har inflationsjusterade kontrakt. Man har också den långsiktiga effekten med att det byggs mycket mindre under sådana här tider för det blir så vansinnigt dyrt att bygga. Vilket gör då att utbudet på lite längre sikt minska och den som har då stående fastigheter tjänar på det genom att man kan då förhoppningsvis få mindre vakanser. Inflation leder ju dessvärre också till att köpkraften urholkas och i förlängningen då och det som vi ser idag högre räntor och högre räntor är något som är dåligt för fastigheter. Jag kommer komma tillbaka till det. Inflationen som vi ser idag tycker jag är intressant. USA har ju drivs inflationen till största delen av så att säga, någon efterfråganschock som kom både genom en alldeles för försiktig centralbank men också både Trump och Biden faktiskt stimulerade ekonomin från sitt håll senast då med de här kontantcheckarna som gjorde att efterfrågan sköt i höjden och man fick en efterfrågedriven inflation. Och intressant nog i somras när de här konjunktursiffrorna, eller förlåt, konsumentprisindexsiffrorna kom, då började man tala om peak inflation, nu ska inflationen ner. Börsen tog fasta på det här på en gång och började handla upp aktier temporärt. Sen började man höja räntor och vi var tillbaka i en inflationsdriven räntehöjning. I Europa däremot så ser livet lite annorlunda ut, lite värre tyvärr, för här är det ju inte så att vi lever i eller har levt i några enorma excesser den senaste tiden och vi kommer definitivt inte göra det framöver heller. Här är det kostnadsdriven inflation som är ganska svår att bekämpa med räntor. Nu har dock högre räntor ska sägas. Nu har ju centralbankerna, framförallt den amerikanska, som går i bräschen lite för det här. ECB har varit senare och senast av alla har ju svenska Riksbanken varit i princip. Nu har man börjat att ändra retoriken, nu är man beredd egentligen att ta en recession, alltså en ekonomisk nedgång för att stävja inflationen. Och det är det vi ser nu med den här hårda retoriken som kommer. Så det här är vad experterna tror om inflationen. Den kommer att vika ner sannolikt i början av nästa år och sen avta ganska snabbt ner. Och anledningen till det här är egentligen två saker. Recessionen kommer med stor sannolikhet i USA och även i Europa. Och då kommer efterfrågan och priserna därmed gå ner. Efterfrågan och priser går ner. Men också andra faktorer som vi känner igen sen framförallt 2020 och 2021 som egentligen är i svallvågorna av covid. De här leveransproblemen och komponentbristen börjar avta och när de komponenterna också avtar mer och mer så kommer det att hämma inflationen. Ingen av oss vet hur det här kommer att spelas ut, men det är i alla fall vad experterna tror sig eller som vad experterna tycker per idag i alla fall. Så det är viktigt att ha med sig. Och det är väl ganska rimligt att ställa sig på det benet tycker jag med tanke på det som hände i juli också och hur snabbt marknaden reagerar. För marknaden börjar ju diskontera in räntesänkningar ganska snabbt eller i alla fall stabilisering av räntorna.
Vi har pratat om det här tidigare, det är viktigt att komma ihåg. Det enda jag vet är att jag kan luta mig på historien. Jag vet inte vad som kommer hända framåt med inflation eller räntor, det är ingen som vet. Men sett, för er som inte har sett den här bilden tidigare, så handlar det om USA. Vi använder det exemplet för de har längst statistik, hela 50 år. Och hur fastighetsaktien noterad har gått i inflatoriska tider med hög ränta och hög inflation. Och det ser man på den vänstra sidan. Högra sidan så är då prisuppgången och income returns, alltså kapitalvärdesökning och utdelning. Och faktum är att fastighetsaktier har presterat bättre i moderat eller normal inflation, som man väljer att kalla det här, mellan 2,5 till 6,9, eller extremt hög inflation som varit över 6,9 där vi är nu helt enkelt. Problemet med inflation är att det finns många problem, men ett av problemen är att det sker inte realtid, de här inflationsjusteringarna. De kommer till exempel i Sverige så kommer de året efter, det vill säga vid årsskiftet så justerar man innevarande år eller för detta års inflation och lägger på hyrorna. Så då har man den här kudden som helt enkelt motverka både värdetapp på fastigheterna men också ökade kostnader i termer av räntor och andra inputkostnader. Sen ska man också ta med sig att fastighet i sig, nu är det ett brett tillgångslag, men ett förvaltande fastighetsbolag, till exempel en kontorsfastighet, de har ju ganska låga personalkostnader. Det är ju snarare hyresgästen som har personalkostnaderna, så man slås inte lika mycket av löneinflationen. Man har också låga råvarukostnader, förutom om man håller på med nybyggnation, för då slås man ju av råvarukostnader som ökar och så vidare. Ett exempel där i London så är hyreskostnaderna just nu, vi hörde siffra häromdagen, totala kostnader för hyra i den totala kostnadsbilden för en hyresgäst är ungefär 7% av den totala kostnadsmassan. Så hyrorna är inte så vansinnigt höga, i alla fall i London på kontorsmarknaden. Här ser vi också kassaflöde, och kassaflöde är någonting vi gillar. Det här amerikanska aktier, amerikanska fastighetsbolag ska jag säga. Deras prognos för 2022-2023 på högra sidan, vilket kassaflöde och den tillväxten de kommer ha i kassaflöde. Här ser vi att inflationen börjar komma igenom, men också ett resultat av väldigt goda tider. 2020 var ju ett negativt år i tillväxt, och det handlar ju om att många, till exempel hotell, restauranger och kontor för den delen, men där låg ju hyrorna, men man valde att sätta ner hyrorna helt eller delvis, så då tappar man tillväxt i kassaflödet. Men annars så ser kassaflödestillväxten fortsatt god ut. Saker och ting kan hända på vägen, men kom då ihåg att hyrorna är ju ofta fixerade över en längre tid, men också räntekostnaderna. Och på tal om räntekostnader, så här säger experterna, det är inte mina tal, om vad de tror om räntor. Och vi vet ju i alla fall vad som är kommunicerat från centralbankerna, som nu då är beredd att ta den här recessionsrisken, som är ganska sannolik att vi kommer hamna där. Att man kommer höja räntorna denna delen av året och eventuellt också i början av nästa år. Men det är ingen som vet. Ja, räntekostnader är ju någonting som är extremt, det påverkar just nu väldigt mycket i marknaden. Jag tycker fokus ligger väldigt mycket på räntor och väldigt mycket på recessionsrisken. Kanske lite för mycket bitvis, man bryr sig inte så mycket om just idag eller senaste veckorna fundamenta bakom bolagen. Har man hög belåning, har man inte hög belåning, hur långa hyreskontrakt har man, hur ser kassaflödet ut och kvaliteten, vilket delsegment är man som är otroligt avgörande skulle jag vilja säga i en ekonomisk nedgång. Till exempel så vet vi, och det är ju den tredje komponenten med BNP-utveckling, vi vet att kommersiella fastighetssegment är mycket mer korrelerade med BNP-tillväxten, till exempel hälsovårdsfastigheter, studentbostäder, self-storage etc. som är mycket mer motståndskraftig mot en ekonomisk nedgång.
Bara för att dra det här ett steg längre med räntehöjningar. Vi har liknande siffror från Sverige faktiskt som jag har visat vid ett annat tillfälle. Det här är från USA och det visar egentligen hur fastighetsaktier påverkas under en räntehöjningsperiod, det vill säga som vi är mitt i nu, efter 3, 6 och 12 månader av den här höjningen. Och naturligtvis så påverkas fastighetsaktier negativt initialt och under räntehöjningen fram till dess man vet när det kommer stabiliseras eller marknaden får tecken på det. Och ett sådant tecken man ska leta efter är ju någon slags ihållande inflationsnedgång såklart. Efter höjningarna så är ökningen, så har fastighetsaktier klarat sig betydligt bättre än generella börsen, i det här fallet S&P 500 som man jämförs mot. Och det är naturligtvis logiskt för då börjar man då att prisa in räntenedgångar, inflationsnedgång och en bättre ekonomi sannolikt. Okej, vi går över till fonden. Och för er som aldrig har lyssnat på mig så ska jag väldigt kort säga att vi investerar globalt i noterade fastighetsaktier. Vi är en koncentrerad strategi med idag 33 innehav. Vi firar 10-årsjubileum till hösten här nu och den som har varit med sedan tidernas begynnelse har fått 9,3% avkastning årligen efter alla avgifter. Och vi har en daglig likviditet. Vi gillar bolag med starka balansräkningar, starka kassaflöden, gärna som är trenddrivna, typ datacenter, towers, som ligger i en långsiktig trend. Men vi gillar också det vi kallar defensiv tillväxt, då med de här lite mer motståndskraftiga tillgångsslagen som self-storage, också förvisso en långsiktig trend här i Europa. Och hälsovårds, healthcare och lite andra bostäder eller andra bolag med stark kvalitet i kassaflödet. Hur har vi då klarat oss? Ja, i år har vi tyvärr inte klarat oss så bra. Vi har ju åkt på nedgången som de flesta andra. Vi är globala, vi är aktiva, så vi försöker diversifiera. Även om vi hela tiden försöker hitta de bästa bolagen, så är det svårt i marknader som dessa att skydda sig när allt säljs urskillningslöst, oavsett som sagt då skuldsättning eller kassaflöden. Utan handlar snarare var de befinner sig eller att man vill komma ur och sitta på likviditet istället och vänta in marknaden. Det som har funkat väldigt bra i år och det är vi glada för eftersom vi är aktiva förvaltare är just den gröna stapeln som handlar om selektion av aktier i olika marknader. Det som har funkat mindre bra och den mörkblå stapeln handlar om valuta. Så vi har ju naturligtvis tappat enormt mycket för att vi inte har lika mycket dollar som vårt benchmark. Benchmark idag innehåller 60% USA och sen har man också andra dollardenominerade marknader som har slagit hårt. Den ljusblå stapeln ska sägas är en allokeringseffekt, det vill säga vilken delmarknad man har befunnit sig i som har varit positivt eller negativt. Till exempel har det varit dåligt att befinna sig i Norge, men bra att befinna sig i Brasilien. Så det som har funkat bra på den glada sidan är den vänstra. Det amerikanska datacenterbolaget Switch som blev utplockat i våras. Det brasilianska logistikbolaget LOG. Brasilianska fastighetsmarknaden har varit ganska bra under året, trots val etc. etc. Sen har vi tre stycken panasiatiska plattformar. Det är Capital Land, det är Seek Asset och Mitsui Fudosan som befinner sig inom lite olika verksamheter, men framför allt i Asien. Och Asien har ju fungerat väldigt bra äntligen i detta året. På högra sidan så hittar vi många av tidigare vinnarna. Catena, svenska logistikbolaget, ett väldigt välpositionerat bolag, ett starkt bolag, men man befinner sig i år på den svenska fastighetsmarknaden och det har varit tufft som ni såg tidigare. Norske Self Storage Group är lite mer förbryllad över den för det är också ett väldigt starkt bolag, förvisso ganska litet, men man har dominans på nästan dominans i alla fall i Norge och man har slagit sig in i Danmark. Starka kassaflöden, man har rekord occupancy och ett välskött bolag som växer sakta men säkert på sina marknader.
Bonovia, tyska hyresbostäder har vi pratat om. Vi kan kanske ta det senare om tid finns. Logistik, holländskt noterat men med verksamhet primärt i Tjeckien med närliggande områden. Så det tog sig en rejäl törn i krigsutbrottet. Men ett väldigt intressant bolag som även har slagit in sig i Tyskland som har en väldigt stark och fragmenterad logistikmarknad som tror mycket på framöver. Så när vi har ytterligare ett self-storage-bolag, det är belgiskt, noterat fast ett pan-europeiskt, finns bland annat i Sverige, finns i UK, finns i Centraleuropa. Har också levererat väldigt bra, framförallt inflationsjusterade tal. Man har en tillväxt på 9% topline och väldigt god occupancy även där. Kan ha varit att det har varit den typen av bolag som många har velat söka sig till i oroliga tider. Så det handlades upp lite i början av året och kanske kom upp lite för högt med tanke på räntestigningarna. Så jag tror det är det som har spelat in. Superstark balansräkning. Så här ser totalportföljen ut. Ni har sett den här förr. På högersidan har vi det vi kallar lite mer motståndskraftiga bolag. Kanske lite trenddrivna. Healthcare och det är studentbostäder. Det är self-storage, hyresbostäder, logistik, datacenter, towers. Det är de som antingen drivs av de här trendkänsliga eller trendstarka segmenten och trenderna. Men också hög kvalitet i kassaflöde, antingen beroende på efterfrågan eller på långa kontrakt, till exempel delvis med staten i sjukvård etc. etc. Men också inflationsjusterade hyreskontrakt och det har i princip alla våra bolag som ni ser här. På vänstersidan lite mer risk men superbilligt i vissa fall. Vi har kontor, vi har några konglomerat som handlas med stora rabatter men som har intressanta delsegment i sig som faktiskt både skulle kunna kategoriseras som höger- och vänstersidan. Vi har lite hotell, vi har lite lite service, fastighetsservice, CBRE, det amerikanska bolaget till exempel. Topp 10, 45%. Det har blivit en liten förändring här. Som ni ser, det är flera asiater och till och med latinamerikan här genom LOG. Det handlar om att vi sålde ju ner Europa som jag sa i april då när vi träffades, eller i maj kanske det var. Efter kriget så vi tog ner totalvikten i Europa men vi valde att stanna kvar. Vi var lite rädda för värderingar på annat håll. Ökade upp lite i Asien också och det här är då vad det har blivit. Och sen har naturligtvis priserna i Europa kommit ner vilket också påverkat viktningen något. Vi har tre self-storage här, tre logistikbolag slash datacenter. Så det är två manufacturing housing som vi tycker är ett intressant segment i USA. Och två diversifierade och lite hotell. Här ser man också skillnaden. USA är en bra bit över 36% nu tror jag den ligger på. Men då ska man också komma ihåg att vi hade ett 5% innehav som blev uttaget i tidig vår. Och sen har vi sålt oss av med lite Europa, till exempel Finland ute som var med tidigare. Så vi tycker det här är en god diversifierad portfölj. Såklart med facit i hand så hade jag önskat att allt var i Asien i år men det blir ingen god diversifierad portfölj av det utan saker och ting händer hela tiden och man måste ta hänsyn till det. Balansräkning har vi pratat om tidigare. Det här är väldigt, väldigt viktigt för oss och vi tycker att vår portfölj är gott rustad både för inflation och därmed ökade räntor. Vi har en räntetäckningsgrad på 7,4. Ännu viktigare är det vi kallar på engelska weighted average loan to maturity, det vill säga hur lång kreditlängden och bindningstiden är på lånen innan man måste refinansiera. Så det blir nästan som en liten tillgång här i bolaget på de som har långa löptider. Och den genomsnittliga tiden i portföljen är 5,6 år och det är en lång tid. Så naturligtvis innebär det att några har ju refinansiering tidigare och några har mycket längre bort. LTV har vi pratat om varje gång och det är ett mått man ska vara försiktig med sagt i dessa tider. Det är loan to value, alltså lån i förhållande till värdet på tillgången. Och värdet är ju då den variabla delen här som kan ändra sig. Så att om värdet går ner på fastigheterna så går ju det här måttet upp. 31% är väldigt bra tycker vi. Känner vi oss trygga med.
En annan sak som är viktig som man ska med sig som påverkar både er som privatpersoner men också oss som när vi tittar på bolagen här är ju hur stor andel rörliga och fasta lån man har. Eller hedgade då, man kan hedga bort ränterisken också. Och en stor del av vår portfölj har ju fixade, alltså fasta lån eller hedgade. Vilket då innebär att de är inte så påverkade av ränterörelserna på kostnadssidan som de som ligger på rörligt lån. Och det är också naturligtvis en stor, stor tillgång här. Och sen har vi kanske det mer relevanta måttet, net gearing, som ligger på 78%. Så det här tycker vi är viktigt. Vi har väldigt stor fokus på det och det känns väldigt bra att vi har det i tider som dessa också. Och det kommer att slå igenom i fundamenta när marknaden har lugnat ner sig lite och inte säljer urskiljningslöst. Om man tittar på värderingen så värderas vi fortfarande betydligt lägre än index, både på substans och kassaflöde. Och det enda som benchmark slås på det är utdelningsyielden, dividend yield, och det har vi pratat om innan. Vi investerar gärna i bolag som återinvesterar sina vinster i businessen så länge det är en växande och bra business och du har hög avkastning på eget kapital. Så det är som det ska i vår så att säga strategi och filosofi. Över till några nya bolag. Vi ska väldigt kort nämna dem, det högra och det vänstra. Big Yellow är self storage och det är UK. UK är ju under väldigt kraftig press just nu av olika anledningar. Vi ska inte gå in på det. Men det här är ett bolag som är state of the art i self storage i Storbritannien. Fokuserat mycket på London men finns även regionalt. Man handlas idag till 10% rabatt mot substans. Det handlas faktiskt ännu billigare då. Och då ska man veta att de senaste 10 åren så har de handlats på ungefär 25% premium de senaste 10 åren. Så vi tycker det här är ett bra bolag att äga i dessa tider, även om de är stökiga. För det är starka kassaflöden. Tillgångslaget har visat sig vara väldigt motståndskraftigt mot ekonomisk nedgång för att det drivs av livsavgörande händelser eller flyttar och så vidare. Som alla måste göra någon gång i livet och då kanske man inte alltid har plats för, till exempel under covid var det väldigt vanligt att man la sina saker i self storage och så satte man sig hemma och jobba. Intressant segment som vi tror på mycket framöver. Det är också så att när folk tappar jobben eller ekonomin slår hårt så funderar man på att skaffa mindre boende och då behöver man någonstans att lägga sina prylar. På högersidan, vi har tagit en liten position i något som heter Unite Students. Det är studentbostäder. Också ett väldigt intressant segment som vi faktiskt inte har renodlat varit inne tidigare. Men det är ett väldigt eftertraktat segment, framförallt bland stora institutioner och private equity. Just för att det har så intressanta karaktäristik. Med att det är motståndskraftigt också i ekonomisk nedgång. När folk blir av med jobben så vill man ha högre studier så måste man ha någonstans att bo. Men just i fallet Unite så om vi tittar på den demografiska sidan i UK så finns det väldigt många, väldigt stor andel 18-åringar som kommer gå in i studentlivet. Och London är fortfarande en väldigt attraktiv plats för utländska studenter att studera. Nu ännu intressantare sannolikt med pundet som har gått ner. Där det blir väldigt mycket billigare att bo för utländska studenter. Vi ska fokusera på, och vi ser en uppsida på 30% på Unite från och med idag. Och Big Yellow ser vi nästan 50% uppsida i övertiden. Vi ska fokusera på Mittenbolaget som ett amerikanskt bolag som håller på med hyresbostäder. Och varför är det här intressant? Jo, vi har ju sedan några år tillbaka tyckt att amerikanska bostadsmarknaden har gått väldigt snabbt upp. Det har blivit väldigt dyrt att köpa bostäder och då har vi tänkt, vad är steget efter det här? Jo, framförallt hyresbostäder som förvisso också har gått bra för det har ju drivits av ett strukturell efterfrågan på grund av att utbudet har varit ganska litet. Men också drivits av pandemin när folk har flyttat ifrån storstäder och så vidare.
Och det här är ett intressant område, för vi tror att nästa steg när folk får mindre pengar, man kanske blir arbetslös etc., att man inte har råd att köpa nya bostäder med de räntorna som ligger och kanske kommer att vara ett tag. Så vi har fokuserat på hyresbostäder men också manufactured housing som vi har investerat i ett tag, som också är bland annat hyres, ja, man hyr sitt boende. Lite kul exempel här vi hittade på Twitter häromdagen med någon som stackar som måste gå in i marknaden nu, som inte har liggande fasta bundna lån utan som tvingas betala marknadspris och den ligger då, amorteringen i USA ligger då på 6,2% och det har ändrat sig ganska väsentligt. Men å andra sidan så köper man billigare men månadskostnaden är densamma. Tittar vi på Independence Realty Trust så är det attraktivt av några få orsaker. Man har en stor exponering mot amerikanska solbältet eller amerikanska sydkusten, som är det område som har växt snabbast över de senaste 10 åren i USA. Så 75% av befolkningen har så att säga flyttat, eller man har haft den starkaste tillväxten helt enkelt i amerikanska södra delarna. Och 62% av alla bor där per idag. Och det handlar om lägre levnadskostnader och lägre skatter och så vidare. Sen är det ju trevligt klimat. Kanske inte nu då när vi väntar en stor storm, men ni förstår vad jag menar. Så, och det vet vi också sedan tidigare att befolkningstillväxt och anställningstillväxt är väldigt, väldigt gynnsam för den här typen av bolag. En annan sak som attraherar oss är att de riktar in sig på B-segmentet. Och B-segmentet är ju egentligen affordable living plus. Och det är inte det här finaste fina, för det ska man äga när saker och ting går superbra, det är högkonjunktur. Men här träffas faktiskt, det här segmentet träffas både av de som vill ha något billigare men också de som vill komma upp sig. Och det finns sådana också som kommer upp sig i karriären trots att tiderna är sämre. Så B-segmentet har visat sig vara det mest motståndskraftiga i ekonomisk nedgång. Och det handlar inte om några dåliga saker, det är väldigt bra locations och väldigt hög kvalitet även på B. Men något mindre hyror och något mindre lyx. En A då. Och det fina med det här bolaget är att de förvärvade ett bolag under förra året, så de fick 35 000 units, varav 20 000 av dem kan de renovera. Och de håller på att renovera det här och det ger naturligtvis ganska bra avkastning. Man har ett målsättning på att ha en avkastning på eget kapital eller avkastning på investerat kapital på 20%. Hittills i år har man renoverat och haft en avkastning på investerat kapital på 33,5%. Här kan man naturligtvis gasa och bromsa på de här 20 000 beroende på ekonomin i stort och så vidare. Men det fina är att alla de här investeringskostnaderna finansieras per dag av fritt kassaflöde i bolaget, så man behöver inte någon extern finansiering och det är väldigt, väldigt bra. Så det är ett bolag vi tror mycket på. 45% uppsida som vi ser härifrån och handlas på kraftig rabatt idag. Det är dessutom ett betydligt mindre bolag än många av deras amerikanska konkurrenter, så vi tror med tanke på värdering och storlek att det kan vara också en kandidat som kommer att bli utköpt. Motfrågan här kommer att bli, ja, men kommer inte amerikanska hyror att gå ner? Jo, det kommer de sannolikt också göra över tiden här när det blir lite tuffare. Men faktum är att det här bolaget har en kudde inne redan i hyressättning. Man ligger 18% i snitt under marknadshyran. Så det finns en potential uppåt, men man kan också kalla det en kudde. Så för att summera, jag ser att tiden går. Så vi är i stormens öga just nu. Man ska inte förvillas och tro att det här kommer bli en lätt resa under hösten. Det kommer vara ytterligare volatilitet kortsiktigt. Och det kommer säkert bli lite värre här i Europa ekonomiskt, men även i USA. Men kanske något mildare, det är i alla fall vad alla experter tror. Mycket är redan i priset, det ska man ha med sig. Och en del är i priset alldeles för mycket enligt mitt sätt att se det. Så jag tror att det här är en bra tidpunkt för en långsiktig investerare att faktiskt gå in i marknaden. För vi har ju sett priser tidigare. Och folk måste ha någonstans att bo, folk måste kanske inte ha kontor. Men det är väldigt mycket som man behöver faktiskt inom fastigheten.
Och det finns ett värde i både mark och fastigheterna i sig, man får aldrig glömma det. Och återanskaffningsvärdet är så mångt mycket högre än de som redan finns. Fastigheter har presterat bra i efter räntehöjningscykler. Och där ska man då titta efter första tecknen på att inflationen håller på att gå ner. Och det kommer sannolikt hända i USA före Europa eftersom man har en helt typ annan inflation än vad vi har. Men vi kommer säkert också här i Europa se inflationsnedgången redan i början av nästa år. Men det är jury still out. Inflationsnarrativet håller. Det är en kudde eftersom hyrorna justeras upp. Vi har också effekter långsiktigt med utbudssidan. Vi kommer att se ökande antal transaktioner, för många av de här bolagen som vi sitter och tittar på är munsbitar för de som har pengar. Och vilka är det? Det är framförallt private equity som reser stora påsar pengar nu, men det är också sovereign wealth funds, försäkringsbolag etc. som har väldigt, väldigt mycket pengar. Kanske inte lika mycket industrispelare, för de kommer få svårt att finansiera i dagens klimat de här riktigt stora förvärven. Skagen M2, och det är viktigt att sända med alla, vi investerar i starka balansräkningar och stark kassaflödesgeneration. Betalar sig inte alltid, men det kommer att göra det förr eller senare, särskilt när andra bolag börjar gå sämre för att de är högt belånade. Vi försöker hitta segment med relativ pricing power. Det är viktigt att man kan ta ut, till exempel som jag nämnde, self storage som vi har sett egentligen redan under innevarande år kunnat kompensera för inflationen. Vi är en aktiv manager, vilket innebär att vi kan då utnyttja tillfällen när de kommer, och de är många, många, många just nu, beroende på vad man tror om framtiden såklart. Det får vi se. Tack för att ni har lyssnat. Jag tror vi har lite frågor och jag är ledsen att jag drar över lite på tiden här. Ska vi öppna Christian eller ska vi ta... Ja, vi tar de spørsmålene som har kommet inn. Ja. Så hvis vi prøver å ikke drøye det for lenge. Absolutt. Hva har skjedd med svensk eiendomsmarknad og med Entra? Jeg sa redan tidligere litt om svensk fastighetsmarknad, men kort og godt er det som så her at svensk fastighetsmarknad hadde et utrolig bra år forra året og haft det tidligere også. Det var något i excess. Man trodde dessutom inte att centralbanken lite naivt skulle börja höja räntorna så tidigt som man gjorde. Men det finns ingen anledning att tro att Sverige inte skulle göra som alla andra, för det går ju inte. Så många högt belånade svenska fastighetsbolag, och det finns en hel del. Åkte på näsan här nu när man började höja räntorna. Och mer också än vad marknaden trodde, så det är egentligen samma sak som på alla andra ställen. Vi har också haft ett valår, vi har haft NATO-medlemskap och lite vapenskrammel från Ryssland, ganska närliggande. Och sånt som har vägt lite på marknaden också, och såklart också en hög inflation, den ligger på 9% i Sverige då. Så det är allt det här sammantaget har bidragit till att den svenska fastighetsmarknaden har gått ner. Med det sagt så har vi högkvalitativa bolag i Sverige, vi har högkvalitativ management i många fall. Det kan ju leda in mig på svaret med Entra också, som jag inte äger, och vi brukar ju inte kommentera bolag vi inte äger. Men vi har ju ägt Entra, det är ett fint bolag, välskött bolag. Tyvärr är det lite osäkerhet på ägarbilden. Vi hade ju en budstrid mellan två svenska bolag, Castellum och Balder för något år sedan, och det var då vi klev av också Entra. Entra har en förhållandevis hög skuldsättning, vilket jag tror också har i alla fall initialt i år skrämt en hel del utländska investerare. Men jag tror osäkerheten på ägarbilden. En ekonomisk något sämre bild, även om man nu har börjat avisera att man inte ska höja räntorna så mycket i Norge mer. Så ändå en lite sämre ekonomisk bild har väl vägt på den här aktien, men jag tror också det handlar mycket om den lite låsta ägarsituationen. Hur vill fonden klara sig vid en längre recession och stagflation? Jag har redan varit inne på recession, det är ju dåligt för allt och alla i termer av bransch och så vidare. Men recession är ju dåligt för fastigheter av den enkla anledningen att vi vet att korrelationen mot kommersiellt är hög, och det handlar ju såklart om att folk vill ha mindre kontor, man
eller hyresgästerna, folk i allmänhet eller konsumenter köper mindre hus, man konsumerar mindre fastigheter och mindre på köpcenter och så vidare, så det är dåligt med recension för man har mindre pengar helt enkelt. Har man då det i kombination med väldigt hög inflation som är stagflation, det vill säga ingen ekonomisk tillväxt men en hög inflation, så är det naturligtvis ännu sämre, men då har man ju den fördelen med fastigheter att man faktiskt får en delvis kompensation för att inflationen faktiskt höjer intäkterna, eller säga hyresintäkterna, eftersom de är inflationsjusterade. Sen är det så här, och det ska jag vara ärlig med att säga, om ekonomin går ner väldigt, väldigt kraftigt, och det såg vi under pandemin, då har hyresvärden ett val, antingen får en vakans och det är det sämsta du kan få som fastighetsägare, eller så får in lite mindre hyra. Så jag kanske inte kan kompensera fullt för inflationen. Jag väljer hellre att ha den här hyresgästen 10 år till än att ta ut full inflation i år. Så får vi se hur det ser ut nästa år. Det blir en förhandlingssituation, så man får sällan ut 100% inflationsjustering i en ekonomisk nedgång också. Så det ska man ha med sig såklart. Men sen har du ju alla de här mismatch-effekterna. Inflationen tar du inte igen direkt, utan det kommer till exempel i Sverige året efter. Det är olika på i alla länder och lite segment och så vidare. Men du har också räntesidan. Det är väldigt få fastighetsbolag som idag som bara har rörliga lån, så det kommer ju slå igenom längre fram. I vår portfölj så hade vi då 5,6 år, vilket är en lång tid. Så jag tror det svarar lite, men allt blir sämre, konsumtionsutrymmet blir sämre och efterfrågan på fastighet kommer bli sämre. Det är en av anledningarna varför vi har valt att gå in i hyresbostäder bland annat, för det är helt annorlunda, och det är också helt annorlunda till exempel self-storage, healthcare och så vidare. Så det är de segmenten vi fokuserar på, just för att vi tror att vi klarar oss bättre än ekonomisk nedgång längre fram. Vår M2s exponering mot kinesisk egendom utbyggare, den är noll och har varit så ganska lång tid. Kinesisk egendomsmarknad har haft stora problem senaste 1,5 år. Det uppmärksammades ungefär för 1,5 år sedan, men problemen har funnits längre än så. Framförallt med belåning. Man har byggt och byggt och byggt och byggt och tagit skuld. Så de har varit väldigt, väldigt skuldsatta och är fortsatt. Nu har man gjort diverse. Man har försökt att insulera det här i Kina genom en stor fond, men problemen kvarstår, och det är intressant för man hör inte så mycket om det här nu, men det är en stor systemrisk i Kina. Vi har dessutom sett stora protester mot folk som inte valt att betala sina amorteringar. Och det blir ganska många människor till slut, och då blir det systemkritiskt mot banker och etc. Så det håller fortfarande på. Men svar nej, vi äger indirekt Kina, men då mer kommersiellt, datacenter, logistik via våra panasiatiska plattformar som ESG, Capital Land och CK Asset Holding. Här handlar det om att de här bolagen är väldigt välkapitaliserade, särskilt CK Asset Holding som är noterat i Hongkong och också har fastigheter in i mainland China. Men man har också Kanada, Storbritannien etc. Så det är diversifierade bolag. Man är otroligt starkt kapitaliserade, och det är det vi tittar på. Sen tror jag det, och jag har sett försäljningssiffrorna just mot egendom och utbyggare i Kina. Det är ingen rolig läsning, och det är därför de har sådana problem att kunna betala ner sina skulder, för de har inga kassaflöden, för folk vill inte köpa. Lång historia, men i Kina använder man också fastigheter som en så att säga, investering, även om man inte bor där. Så det finns de som har flera bostäder och så vidare, och det blir kanske svårt att upprätthålla det systemet över tiden. Jag tar gärna en fråga om det är någon som har rakt upp och ner också, eller om alla vill gå och sätta sig och jobba igen. Nej, alltså nu har vi ju brukt största delen av lunchen och lite till, så vi har ett spørsmål till som har kommit in underveis, och det är om du har avslutat positionen i Kojamo och eventuellt varför. Ja, det har jag. Den är avslutad. Korta svaret där är, det är ett fint bolag, det är ett välskött bolag. Det är en icke-reglerad hyresmarknad med ganska stort
utbud som er på gång ut på marknaden, man, det vill säga man håller på att bygga. Man har inte lyckats att få tillbaka hyresgäster från pandemin. Man hade ju mycket studenter som då flyttade hem och studerade som egentligen inte har kommit tillbaka i samma omfattning som innan pandemin. Men det handlar helt enkelt om också ta ner Europa-exponeringen. Vi har redan hyresbostäder i Europa, men då på reglerade marknader med en annan dynamik som både på gott och ont ska sägas. Jag tror att Kojamo kan bli jätteintressant att äga när vi ser lite bättre tider och kanske när man har lite bättre översikt på utbud- och efterfrågansituationen i just Finland. Så absolut inget negativt om bolaget, utan det handlar mer om att ta ner Europa-exponeringen och ta ner oreglerad marknads, hyresmarknadsexponering.